Du har ingen aning om vart han tar vägen nu. Nej, det kanske... Nej, det kan inte. Han har dig, han har Elias. Det kan ju faktiskt ha hänt någonting. Ni var ihop ett tag, ja. Man får inte gå in i andras hus här mitt på natten. Kristian, man får inte det. Det är en film som för mig handlar ganska mycket om en plats och en stämning som jag känner väl till eller tycker mig känna till. Och en mentalitet, en karaktärsstudie liksom, på ett sånt här ganska klassiskt sätt egentligen. Alltså, i min värld i alla fall. På ett sätt som man kunde se mycket på i amerikansk 70-talsfilm. Det är liksom... Många som har den inspirationen, men det finns många exempel på filmer som gjordes under den perioden i USA. Är väldigt så här gedigna, minutiösa karaktärsstudier. Jag hoppas, eller det har alltid varit min ambition, att det här skulle vara en film som tar en karaktär på ett sånt typ av allvar. Liksom. Det är en liksom, obetitlad svensk... mellanstor industristad. Och det är ju Sverige som är den här karaktären som vi följer. Jag tror... Jag kollade någon gång, jag räknade till 2 eller 3 liksom bilder där du inte var med. Men det är... Jag vet inte hur man klippt det, men det är... Är de med i filmen? Som du inte är. Jaha, okay. Alltså, där jag tror du menar där jag inte var liksom med. Alltså där jag inte var trovärdig. Nej, det har inte varit ett problem faktiskt, men... Nej, men det är ju stort fokus på Sverige liksom, och det är den karaktären som vi följer. Men alltså, om det är någonting som du vet som inte jag vet, så vore det jävligt schysst om du berättade det i alla fall. Jag menar, det stannar mellan oss i så fall, va? Om man har träffat någon brud eller vad fan som helst, om det är någon skit han håller på med, så berätta det för mig. Jag skulle verkligen uppskatta det. Och skit i Diana, jag menar, det här stannar verkligen mellan oss i så fall. Ja, men det är klart alltså. Det skulle jag ju berätta. Jag har ju varit hos polisen och... Alltså jag skulle... Det är inget sånt. Det som fick mig att vilja göra det var ju att jag märkte ju att Jens är ju ingen bruksregissör, utan han är ju... Han gör ju sin film och har lagt mycket tanke och... i manuset och skrivit manuset, men liksom han visste vad han ville göra för någonting, och det kände man. Och det är ju en speciell film. Nej, jag vet inte, det är väl som med allt så här, magkänsla. Alltså jag går mycket på magkänsla, och det var mycket magkänsla, bara att egentligen så behövde vi inte börja prata innan jag fattade att det här kommer nog bli bra. Och så att det märks att du har ett driv, alltså som person. Jag menar, du var på väg att bli fotbollsproffs och sen dansare och koreograf. Jag menar, det är saker som du behöver rätt mycket driv till att genomföra. Och det känns som att du har det som regissör också. Att du är målmedveten och sen ger du inte förrän du har liksom fått till det. Och jag tycker att det är en väldigt helgjuten film. Jag är faktiskt skitstolt över den här filmen. Men koreografi och filmmakeri är väldigt nära, skulle jag säga. De flesta koreografer, för att det är små pengar det handlar om, sätter ljus, gör kostym, gör scenografi. Är det text så skriver man den. Alltså det är väldigt så här do it yourself liksom, på alla fronter. Framförallt ha ett öga för vad som funkar. Jo, på det sättet som jag tror, på ett sätt som jag tror är väldigt så här, sitter väldigt tätt ihop med film. Alltså att det är någonting, det är visuellt. Alltså, en dans är visuell och det är film också. Och du ska få till ett flöde som känns autentiskt och som känns akut. Så, men däremot att göra små dansfilmer, kortfilmer och därifrån till att göra en långfilm, det är ett jävla kliv. Men det sitter mer i liksom i logistiken och ekonomin och hela den biten liksom. Men om man säger bild för bild eller scen för scen, så känns det som att jag har gjort det här i 25 år. Eller så känner jag, men det är klart att det är konfronterande att gå in på en långfilmsinspelning. Det är ingen snack om det, men när man väl gör det så känner jag inte att
Jag debuterar, men på ett sätt så känner jag inte att jag gör det. Liksom. Det är lite både och. Jag tänker väl inte på dans när vi jobbar, men jag tycker det känns tryggt att jobba med någon som har ett öga. Alltså, där jag kan lita på att han kommer inte nöja sig med att det blir på ett sätt som inte är trovärdigt eller så, utan vi hittar någonting som funkar. Egentligen innan jag fick manus, jag skulle få manus när Jens frågade om jag ville vara med. Men då ville han hellre ses, och så sågs vi på ett hotell i reception eller där nere då. Och så berättade han hela filmen. Och det var ganska bra ingång på något sätt, för det var som att jag kom in i hans hjärna och fattade exakt vad han var ute efter och vad han, eller hur han såg på det. Så att det kändes som att när vi jobbade med filmen så hade vi ganska lika vision av hur det skulle bli. Ja, ta den. Hej. Hej. Hur mår du? Bra. Har du bråttom? Nej. Men vad fan har du gjort? Har du bråttom? Jag vet inte riktigt hur lång tid det tar, om du tar två eller en timme eller... Vad har du mitt i så lätt sannan att se? Det här är något jag vet med sig. Han är Serko och jag kan och se Cyrus. Ja, men på tematiskt plan så tycker jag att det handlar om en kluven självbild eller till och med en person som har fastnat mellan förväntningar på sitt eget beteende och sitt eget liv som man och vad han egentligen är, som man kanske inte riktigt vet eller har lyckats ta ställning inför. Så tematiskt så finns det absolut den problematiken. Sen så handlar det om en person som genom att en specifik sak sker, att i det här fallet att hans bästa vän eller en av hans bästa vänner försvinner. Och att vi förstår som åskådare att han har någonting med att göra det. Om det handlar om någonting han har gjort eller någonting han inte gjort, det vet vi inte. Det är ett glapp i berättelsen där. Och sen så får vi bevittna någon form av slirande liksom, i hur hans väggrepp blir sämre och sämre i efterdyningarna av det här försvinnandet. Så vi förstår att han arbetar med någon form av skuldkänsla eller någonting håller på att rotera in i honom och få honom att ta märkligare och märkligare beslut. Nu får du inte säga mer. Nej. Nej, alltså du får inte gå längre in i filmen. Nej. Det är svårt att bedöma det där. en människas sönderfall på ett sätt. Och det är en person som har egentligen har blivit utalfad hela sitt liv. Absolut. Och i och med de här händelserna så måste han på något sätt, han börjar ifrågasätta och det sker en förändring, ja, i honom. Det finns en genre eller som jag läste någonstans som jag inte visste fanns, men som de kallas för trainwreck movies. Och så radar de upp en hel rad så här, trainwreck movies. Och det handlar om människor som har en nedåtgående spiral. Man fattar ganska tidigt att den här personen håller på att disintegrera på något sätt. Och det har väl någon sorts underhållningsvärde i sig. Att förstå att okej, den här personen är på väg att gå sönder på något sätt. Och det är jävligt underhållande att titta på. För mig så är det otroligt underhållande. För okej, det här kommer gå åt helvete, men jag har ingen aning om hur. Och det är det som gör att man fortsätter titta. Hur ska det här gå åt helvete? Du vet, när jag var liten, då, jag hade ingen pappa att prata med, kan man säga. Så fick jag hitta någon annan. Och om du behöver prata så kan du komma till mig. Så kan jag vara som en pappa. Men jag har en pappa. Ja, jag vet att du har en pappa. Jag menar inte som en pappa, jag menar som en vuxen, som en kompis. Ja.